säger att man ska step outside your comfort zone. Det här är förresten en uppe som Sven har byggt. Det är en Argapa tenor. Det är första gången som den spelas in anger. Det var dags nu. Okej. Som i all din kärlek, be för att du bedrog. Se som i sättet du svek mig, och det för dagen du drog. Ja, du var bra på att ge lektion i blues av en fe. Som i är du nöjd nu, F som i efter att bråk. Glidningar och glåpord och hård är allt mitt hård. Ja, du var bra på att ge lektion i blues ABC. I som ingenting alls, vi gitter inte ens genom svar. K som i konsten att ljuga, och L kan stå för samma sak. Ja, du var bra på att ge lektion i blues ABC. Yeah.